Hej och välkomna till min nya YouTube-kanal. Jag tänkte att jag vill göra en ny kanal för att jag vill lägga upp lite videos där jag är kreativ i min trädgård och hittar på lite olika projekt som ni kan följa med och kika på. Vi skaffade hus här utanför Billesholm i november och för vårt intresse för trädgård och odling ökade väldigt markant sedan vi skaffade en kolonilott och stuga. Men nu har vi sålt den och skaffat hus som sagt och ja, det är en väldigt stor trädgård som behöver mycket kärlek och här är många idéer och tankar på grejer som jag vill hitta på. Det blir väldigt mycket att visa hela trädgården och alla tankar och idéer här nu i första videon. Detta är som sagt första året vi bor här, så detta året kommer mest gå till att se vad som finns i trädgården, vad som dyker upp i rabatterna och typ bekämpa ogräs, klippa gräsmattan. Och sen därefter så tänker jag att jag ska dela perenner och flytta runder och skapa min egen plats här i trädgården. Men där det finns tomma platser i trädgården där jag vet att jag vill ha saker kan man ju börja skapa redan från grunden nya grejer. Så det var det jag tänkte börja med idag. Här är själva platsen som jag tänkte att jag skulle skapa en rabatt från grunden. Här ser ni 2 stycken plommonträd. Har vi antagit att det är, men vi är nästan helt säkra på att det är det. Det ena plommonträdet är väldigt snett och konstigt i form och har inte blivit beskuret på ett korrekt sätt från början. Så vi är lite inne på om vi ska plocka ner det. Men vi tänker att vi avvaktar i år och så beskär vi det under jasperioden, juli, augusti, september, och så ser vi sen och tar ett beslut nästa år om det får vara kvar eller inte. Men det är runt det här plommonträdet som ska vara kvar som jag har tänkt att jag ska göra en rabatt. Mitt i gräsmattan blir det ju faktiskt. Jag tycker det är fint med en solitär rabatt. Det sticker ut fint och ger ett fint intryck. Jag har precis varit och hämtat ett gäng höstanemoner. Jag vet att de inte är så där jätteglada och blir flyttade. De kanske inte kommer att blomma i år, men vi får hoppas att de rotsätter sig ordentligt så att de kanske kommer nästa år istället. Jag har lite idéer på vad jag vill ha för blommor i rabatten. Det kommer mestadels vara perenner, men kanske även att jag förodlar rosenskär och har i rabatten under sommaren. Som sagt så är det höstanemoner som jag kommer att plantera, och sen så tänker jag mig ett väldigt vippigt tema med blommor på höga stänglar och med väldigt så här flowy. Låter väldigt hippie detta, men ja, vi får se. Vi börjar någonstans. Jag tänker man vill alltid ha en bra grund canvas, så jag tänkte faktiskt börja med att klippa gräset. Är det någon som vet vad det här är så hör gärna av er. Jag har ingen aning. Blir det blommor på den i år så får den vara kvar, men annars så ryger den också. Så, nu är man lagom varm. Som sagt så har jag har fått gräva upp dessa höstanemonerna hos en tjej som gav bort dem gratis. Och de behöver ju komma ner i jorden så snabbt som möjligt. Jag tänkte inte gräva ut hela området där jag tänker ha rabatt, utan jag tänker bara precis gräva ut så att jag får ner anemonerna i jorden. Och sen så tänkte jag fylla på med lite ny jord. Jag väljer bara vanlig planteringsjord.
tänker jag fyller upp med mer jord här sen. Men jag måste bara precis få ner dem i jorden. Det är ju inte det mest optimala tillfället som sagt att plantera dem nu. Det hade varit bättre att göra det under tidigare våren när de precis har börjat komma upp. De blommar ju visserligen under sensommaren, men ja, vi får hålla tummarna att de överlever. Så, nu är de i jorden och de ser ju fantastiskt trötta ut. Men vi får hoppas att de överlever. De har fått ny jord och jag har vattnat dem mycket nu. Och ja, jag kommer få vattna dem väldigt mycket hela den här sommaren. Och så får vi hoppas att de tar sig. Ja, nu är man lagom trött. Nu ska man snart iväg och jobba. Så nu måste jag packa undan här och... Därmed så avslutar vi del 1 av denna lilla serien om rabatten här bakom. Det kommer att fyllas på successivt med olika blommor förhoppningsvis under sommaren och sen så kommer jag göra en rabattkant runt hela alltet. Ja, då ses vi nästa gång. Hej då!